Malin? Ja. Amuletten är din. Yes! Hur är det med såret? Ja, det är en del blod där. Ja, det är bara blod. Det gör inte så mycket. Det gör inte så mycket. Nej, det är lugnt. Okej, Malin. Du syns alltså utan bedövning. Det ser härligt ut. Men det ser bara ut. Det ser jättebra ut. Framförallt så sköter du dig. Alltså, har man vunnit en bra? Jag är lite finger så här uppe. Man är aldrig... Kommer aldrig göra något sånt här igen. Nej. Malin, du är nästan färdigsydd, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Förlåt. En liten bit kvar. Jag kommer. Ja, du kommer. Jättebra. Kommer första. Ja. Jättebra. Tänk att du vill ta i dig med halm också. Ja, du bara, nej, ta inte halm på det där. Men du, ett tips från någon som har fått barn. Ja, andas. Jag tänker alltså, andas på, in i näsan, ut genom munnen. Alltså djupa, djupa andetag. Jag tänker att det gör ju inte ondare än att slita av båda korsbanden. Nej, absolut inte, kära vän. Så, nej. Så ta några djup, jättedjupa andetag. Okej. Tror du att jag ska ju... Andas. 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 In. Säg till när du... Ja, jag har inte skrattat på vad jag tänkte. Du bara drar tråden. Du är så stark, Malin. Tänk på den fina filmen du fick se igår. Det är fint, det här.